båda ögonen. Det är bara punkt. Ser du? Ja. Det är jättelätt. Ja. Eller första omgången har vi våra vapen. Jag hoppas vi skulle träffa. Följ med. Nu måste du göra tjuk, tjuk. Ja, det är bra. Det där är sträcka. Det där, du snuddar benet. Nästa gång du skjuter. Försök att gå upp mitt i skuldran och vet du det, krama av. Erik. Jag har two kills. Är du okej med skjuter eller? Absolut. Jag har two kills, Magdi. Nej. Tänk på avstyrningen att du inte rycker av skottet utan kramar av. Samma sak där. Dålig avstyrning. Kram av oss, vi kan inte ta i. Behöver inte ta i. Mycket bra. Han ligger. Det är helt annat tryck när du skjuter. Jag har ingen ljuddämpare på mig.